dagen. Exakt. Det är så här det ska vara som... Det är så här det ska vara när det är som sämst, som vi brukar säga. Men det här får vi göra om flera gånger, känner jag. Ja, och lite fler tittare på livesändningarna, tack. Ja, det var dåligt. Jag som kryddade på livesändningen med två bakomspotter och ett rejält jävla ryggplats. Ja, det var fint. Fint, fint. Både från solbrännan och ryggplatsen. Men det var väl allting vi hade här från Reflexion idag? Ja. Ja. Tack för att du hörs. Hej.